Ja, fredag, vad är det då? Jo, då är det lite innebandyintervju här. Och idag så ska vi ju inte prata om din lyckade karriär som simtränare. Och vi ska inte heller prata om hans 288 guld i OS. Och lika många silver, va? Sen är det lika många ja, VM och det är hur många medaljer som helst. Utan idag ska vi prata om hans tid som assisterande tränare i IBK Sundsvall. Jag hälsar dig välkommen, Hasse Bergqvist. Tack och bock. Ja, du har ju inte lämnat idrotten helt då. Nu är det ju inte innebandyn du håller på med, utan nu är det... Nej, nu har jag ju hand om anläggningen som innebandyn är i. Så att jag är kvar inom idrotten, sen håller jag på med lite simning fortfarande också. Men lämna idrotten gör man aldrig. Nej. Du är arenachef på Himlabadet. Stämmer bra. Och sporthallen. Ja, och där trivs du bra? Trivs mycket bra. Det är en miljö som jag känner igen. Jag har ju varit där ett antal timmar sedan 1971. Så att jag känner mig bekväm och trivs väldigt bra. Mm. Och samtidigt då så, där du har ditt jobb nu så att säga, så spelas du väldigt mycket innebandy. Mm. Grånlå har ju sin hemmaborg där. Och IBK Sundsvall spelar sina matcher och Ankarsvik spelar också sina matcher där i IBK 1 då. Det har blivit så de senaste 5-6 åren, så har innebandyn tagit över anläggningen mer och mer. Vi har ju otroligt mycket innebandy i, framförallt i A-hallen. Ja, eller brukar du gå och titta på några matcher eller? Ja då, jag hänger med ganska bra faktiskt. Något favoritlag? Ja, som jag har hjälpt till en gång i tiden lite grann med IBK, så tycker jag det är roligt att de har startat om igen. Men annars är det väl mest Granlo-matcherna som jag brukar gå på. Ja. Men hur kom det sig att du klev in som assisterande tränare då i IBK Sundsvall? Det är ju några år sedan. Men... Egentligen så har jag inte varit assisterande innebandytränare, utan mera fystränare. Och det var ju Nille Håkan Nilsson som frågade om jag ville hjälpa till. Och på den vägen är att jag ramlade in och hjälpte till under sommarhalvåret. Sen åkte jag väl med på några matcher, men då var jag nog mer materialare än och gav råd om hur de skulle spela. Ja. Hur många säsonger blev det då? Som... Två. Två säsonger? Jajamensan. Skötte de så bra grabbarna eller? Ja, men det var ju det året vi gick upp och det året de höll sig kvar i division 1 hette det väl då, tror jag. Ja, det var väl högsta serien då? Ja. Ja. Och vilka var de där? Om vi säger dominerande spelarna, kommer du ihåg, fanns det sådana i... Ja, det var väl Linnäs man kanske var den mest, som senare vart den mest etablerade spelaren. Men sen var det ganska många duktiga spelare, så att sen är det ju helt otroligt att glömma bort vad folk heter. Så att, men det var väldigt många duktiga spelare. Ja, de var vältränade allihop. Ja, mycket. Mm. Jag förstår. Totalt. Ja. Noll skulle jag vilja kalla det. Utifrån den idrotten som jag kommer från. Ja, ja. Men han som var huvudtränare då, var han vältränad? Ja, mycket. Han var... Nille och jag har alltid varit ett träningsfenomen, så att han har ju det i blodet. Ja. Nej, inte speciellt. Ska vi kanske ta in och höra man här då? Vi gör det. Och se och hur, vad han reagerar på det här. Välkommen in till Håkan Nilsson. Ja. Du var mycket vältränad, säger jag. Ja, Hasse säger jag. Vi fattade skratt i bakgrunden alltså, när han säger så. Men, ja. Som du ser, vi har ju något gammalt matchprogram som ligger här. Så då, enligt det så vägde jag 75 kilo. Om det var vältränad eller inte, det vet jag. Det gör du väl nu? Står ja, det är något kilo till nu. Alltså, ja, det är så. Hur var det att vara tränare för IBK då? Ja, det var ju fantastiskt alltså. Jag det året som det gick upp, det var ju mitt första år som tränare. Jag var ju spelare så i IBK. Ja. Och tog över det och det här med försäsongsträning och så vidare, i fysträning och så, tyckte Hasse var en alldeles ypperlig kille och sköta den biten då. Mm. Så att på den tiden så var det ju var ganska seriöst ändå. Vi tränade rätt mycket så att säga, och framförallt när Hasse kom in i försäsongsträningen så var det väldigt mycket hårda bud. Jag kommer ihåg bland de första passarna så kunde inte grabbarna gå efteråt för att sen var klart med fyra. Precis. Så att, det var skoj. Det var roligt. Det var jätteroligt. Ja, och om vi tittar på några spelare idag då, som var med på den tiden. Då har vi till exempel Näsman då. Mm. Ja. Och han har det väl gått bra för? Ja.
Man ser ju vältränad ut då. Ja, men kanske inte idag. Så han passar nog mest på sidan om, i sidan om banan idag. Så att säga. Men det är ju en fantastisk matchcoach framförallt. Ja. Så, och grabbarna med. Så han kan ju det som gammal tillbaka också. Och vet att man ska föra sig på banan. Då, framförallt för laget att gå framåt. Mm. Magnus var ju den stora stjärnan på den tiden också. Då, så att säga, med både fantastisk spelsim och även målskytt. Men totalt var det ett fantastiskt bra lag. Riktigt bra gäng för att säga som bra för mig också. Visst var det väl ganska stor skillnad ändå mot nu på just det med status och seriositet och det, för jag kommer ihåg att jag hade möten om man skulle kunna spela division 5 fotboll under sommaren och kontra fysträning och så vidare. Absolut. Så det var ju liksom i starten på att kliva över och bli väldigt seriöst. Precis, vi hade ju till och med ett division 6-lag i fotboll på den tiden. Ja. Som vi rörde på sommaren var vårt också. Så det var ju, det är inte som idag, det är ju inte. Det är mer seriöst idag. Ja, det är det, självklart. Det är så. Men jag tyckte ändå så att den tid vi hade då så de pojkar som var med, de gick in så absolut. Men om vi tittar på innebandyn idag nu då, och division 1 då, och division 1 på era tid, det var ju högsta serien då. Ja. Är det skillnad på farten i division 1 idag jämfört? Ja, det går inte att jämföra. Det är så. Det kan man nästan kalla gå innebandy på. Man tittar på det idag, alltså det går inte ens att jämföra. Men det är så inom alla idrottsgrenar. Går du tillbaka och kollar på hockeyn för 25-30 år sedan, så är det ju som natt och dag. Det är alltså fotbollen, det är liksom allting utvecklas ju hela tiden, oberoende vilken idrott det är. Eftersom innebandyn är så pass ung också, så är det klart att där kanske utvecklingen går ännu snabbare än vad den har gjort i andra lagidrotter som har funnits mycket längre. Ja, men på era goda tid här nu då, är det någon spelare eller som ni kommer ihåg eller någon match som ni spelade, var med i, alltså som coach då, något minne som liksom sitter kvar? Att liksom... Alltså för min del är väl alltså när vi spelade då, kvalet, alltså ett riksserien som hette den på den tiden då, högsta divisionen, när vi mötte ett lag från Östersund som heter Körfältet. Ja. Det var ju då det var, vi slog i någon form av publikrekord och från sporten på 650 personer och sånt där tror jag på den tiden. Så att det var ganska stort och, men framförallt är det väl de här lojala som Pelle Selbom och Jocke Hägglund som är med idag också då, så att säga, och Magnus Näsman, men det var många som var duktiga på den tiden. Men det är vissa namn som hänger med, så alltså Anders Svensson i målet så att säga, var ju fantastisk målvakt och så vidare, så att det finns många namn man kan nämna. Ja, det förstår jag. Men just den fighten är den som man liksom minns mest egentligen, så att säga, och vi sjöjde varandra i omklädningsrummet efteråt och så roligt. Och så. Det finns ju lite filmer kvar på det till och med. Så det gör det. Ja, faktiskt. Ja, kanske vi kan gräva fram lite och det är klippa in det. Hur många år var ni kvar sedan efter högsta serien? Jättesvårt. Jag kommer ihåg att de spelar ju då en kvartsfinal 90, om det var 94. Det är lite dåligt på vårt håll. Men de spelade en kvartsfinal mot Fordöden sedan, så att säga, för serien. Nu kommer jag inte ihåg när de åkte ur igen. Om det var 90... 97? Nej, det är aldrig svårt. Det är för lång tid. Ja, åren går fort. Åren har gått fort emellan. Ja. Jag sa förut att det var 15 år sedan, jag kom på att det var 25. Men sen har ju Nille här har ju varit liksom med och tränat något annat lag och vet om det. Han har fuskat lite. Har du småfuskat? Ja. Han var ju med lite i Ankarsvik där ett tag. Ja, det stämmer. Det stämmer. Vi har några säsonger i Ankarsvik också som tränare. De var också helt okej då, det var ganska högt i toppen också. Men sen vart det IBK igen? Sen vart det IBK igen, precis. Det stämmer. Sen försvann IBK ett tag? Ja. Det blev i Sundsvall City 1986 var det, va? Så vi slog åt med Nordic då. Tror jag att det var, va? Nej, nu säger jag fel. 2006. 2006, ja. Precis. Ja. 76 blir det. 2006 vart det ett oklag med Nordic då. Blev så där egentligen. Det var stora visioner och det var stora satsningar och det var fyrfärgstryck på matchprogram och grejer hit och dit. Så pengarna där det kostar på. Det kostar på ganska rejält. Så City levde ju vidare som en förening och är idag en väldigt fin ungdomsförening som det är idag. med fina visioner och en bra grund så att säga, för ungdomsinnebandy. Men som sagt, så det var väldigt kul att få återuppstå med IBK Sundsvall.
som det blev för ett år sedan. Så att det känns bra. Mm. Har du hängt med sen de återuppstod igen någonting liksom? Ja, lite grann. Jag är ju inte engagerad på det sättet att jag är med på något sätt. Men det är klart att jag både läser och var inne och kollar på någon enstaka match i sporthallen också. Så att, nej, men jag tycker det är roligt. Det är jättekul. Ja. Och IBK är ju liksom det. Det är kul att namnet har kommit tillbaka. Det är ju ganska stort för Sundsvall i bandyhistorien ändå. Så att det, jag tycker det är skitkul. Ja, det är det verkligen. Men om Nille här nu då skulle erbjuda dig en som fystränare i IBK Sundsvall, skulle du säga då då? Ja, då ska de få veta att de lever. Ja. Ja, så du är öppen för det här förslaget? Ja, allt öppen. Ja, öppen för allt. Nej, nej, ja, då ska jag passa på redan nu och utmana dig här lite framöver om det är okej. Okay. Jag tänkte vi skulle gå på Himlabadet och så kan vi köra kanske en trekamp eller någonting. Vattenrutschbana och surfing och någon simning eller någonting. Och vad går bättre ut på? Ja, vi har ju Nille här då, han får ju vara domare naturligtvis. Mm. Ja. Och vinner jag, vilket tror jag att det blir då? Mm, ja, visst. Ja. Så kommer det säkert. Då vill jag att du ska vara sargvakt på en match på IBK Sundsvalls i division 1. Och om jag vinner, då ja. Vill jag äga dig en halv dag med städa toaletter på Himlabadet. Det tycker jag vi kör på. Perfekt. Ja. Jag är överväldigad domare så på det här sådär. Ja. Och så ska vi... Då är det bara att börja träna. Ja, jag måste nog göra det. Jag kanske kan anlita dig. Jag tänkte på att städa toaletten. Jaha. Ja, det är jag ganska duktig på. Sant. Men vi ska väl snart börja runda av här. Och först och främst så ska jag ju, hade vi ju Per Sjögren. Han kanske inte tränade här förra veckan. Och han har skickat en fråga till dig. Okej. Om varför du lämnade innebandyn för simning då? Oj. Ja, om du har något svar på det så... Nej, men grejen var ju, jag höll ju på med simningen. Så att det här var ju ett sidoarbete egentligen under den här tiden. Att jag hjälpte till med fysträningen. Och det, jag hade väl aldrig kommit in i innebandyn om det inte vore för Nilla. Och vi var kompisar och är kompisar. Så att det var ju mer på den vägen som det var. Så att jag var aldrig ur simningen. Utan det varit de där två säsongerna och det är tacksam och glad. Det var ju fantastiskt roligt. Ja. Ja, hoppas Per Sjögren är nöjd med det svaret då. Men, och nästa vecka då ska vi ha Erik Rudin här. Då är det ytterligare Ankarsvik kan vi säga. Fast han tränar med Granlo. Och spelar ju match med Ankarsvik i division 1 och även i Allsvenskan Hudik. Ja, dubbelsvenskt. Ja, dubbelsvenskt där. Och då får väl, om du vill slänga någon fråga till han. Mm, jag förstår att jag har inte sett honom spela vad jag vet. Jag kan ha sett honom på någon Ankars match utan att riktigt veta vem det är. Mm. Men vad jag har förstått är en jättetalang. Så att min fråga blir, hur ska han kunna ta hand om det här och komma vidare och utvecklas till att bli en av Sveriges bästa på seniorsidan? Hur går hans tankegångar där? Ja, det var en bra fråga. Och jag tycker liksom eftersom vi har två gäster här idag så kan jag även Nille om han har någon liten fråga att slänga till Erik Rodin. Ja, alltså jag hoppas ju så ser han i IBK Sundsvall Sverige framöver så att säga. Och vi kan beställa frågan att om jag kan tänka sig att spela i IBK Sundsvall i framtiden om det nu ligger lite högre upp i seriesystemet. Ja, jättebra fråga tycker jag. Mm. Är något annat ni grabbar vill tillägga eller annars så? Nej, det är bra. Ja. Ja, då får vi se då hur... utmaningen går här. Tror du att det kommer att ni få se att Hasse Bergqvist plockar sarg här på någon IBK-match framöver? Det blir spännande. Ja, det blir väldigt spännande. Det kan du feta. Tack så hemskt mycket för att du tog er tid. Tackar. Tack bra.